skritt. Tränar du med från skritt till stopp, skritt till stopp, skritt till stopp. Hur många gånger du vill. Näsan alltid på plats. Helena, på stagnen där nu om den hästen drar iväg så kan du in vanliga grejer där på. Inga överfall. Sitt bak istället. Koll på henne. Inte skärtarna så långt bak. Lätta handen i stoppen. Precis. Böj armbågarna. Lägg ner händerna där nere. Sitt still. Vrid genom hörnen. Upp ytterhanden. In. Och här laddar du förtjäna. Du måste rida till det. Över kroppen, Erika. Fall inte fram. Upp händerna och njutställ. Dra inte bak stjärtarna. Vill du ha fötterna i stigbyglarna? Det där tränar du ingenting vettigt med. Nej. Håll ihop, böj armbågar och inte dra bak fötterna. Tryck ner tårna. Tårna. Så du tänker. Det syns lite dåligt. Det här ridvägar vi aldrig har sett förr. Håll ihop. Lägg fisken på bordet istället. Bak. Ja. Babby. Så ja. Lite svårt med styrningen galopp. Ta med dig bägge händerna inåt. Mamma, det var svårt att svänga. Du toppar ner. Det till. Var sväng där! Sväng där! Sväng! Bägge händerna över. Precis! Svänger du bara i rätt tid så. Titta ett halvt varv före.
Mycket bra. Han känns nästan lite busig. Ja, men det syns att han trivs. Han är ju, även om han är busig så ser han ju inte spänd ut. Ja, precis. Jag bara, yay, nu springer vi lite grann. Nu galopperar vi. Så bara sitt till och låta fakta galopp så där själv lite grann. Bara sitt till och låt han. Klia där. Klia där. Lite skänkel när du vänder. Kramar du bara med benen. Vänd. Och ben. Och klia. Tryck med benen och klia med handen. Precis. Tryck med benen. Så bryter du av, inte när han bryter av. Han tillbaka, men... Han går tillbaka själv då. Ja, han går tillbaka. Då vet du, då spelar det väl ingen roll. Då får ju vara vad fan han vill. Precis, dämpa kraven. Ha han med dig. Man får inte bestämma allting. Var det? Tvättning? Tvättning. När han är lugn och med dig, då ger du galopppassningen. Och sväng! Nu svänger du för sent. Han är inte så brydd om vattnet i alla fall. Nej, han tror inte på krokodiler i vattnet. De har inga sådana på Irland. Är det vatten på? Nej, hon ska gå in och kolla. Jag ska gå sig på den här. Och det är Du kan fatta där till exempel. Och så vänd. Sitt kvar och vänd. vad händer nu? Och ben, och ben, och ben. Och du börjar klämma med benen. Dit med fötterna också. Ben, ben, ben. Och ben, ben, ben. Så byter du varv. Byt av och byt varv. Jättebra.